var det för något nu då? Det var väl någon som hade bajsat eller någonting. Vad är det för jävla bil? Det luktar något stor. Vi kan söka kompisen igen. Hej kompisen! Nej, men. Jag vill ju leka med dig. Du tar sönder spegeln. Hingsten! Nej. Slå väggen. De där speglarna blev inte bra. Va? Nej, likadant som med de gamla speglarna. Lika fet på alla håll. Ja, det är klart. Jag var mög när man klistrar fast det på någon plats. Fast det är ju satt på laminat den här gången. Det ska inte slå sig. Det spelar ingen roll, det gör det. Ja. Hade jag frågat mig innan kunde jag berätta för Sören, för jag har gjort det här innan. Det går inte på så. Hade man